du börjar med ett föredrag. Och därefter, vi kommer att köra en kort paus där vi bara snackar ihop oss. Det kommer vara jag, Pierre, som spelar. Och så kommer en från Malmö som heter Erik Aft Uppmark. Och så har vi en som heter Max Persson. Och vi tre som kommer spela och visa olika teknikor idag då. Och vi kan väl köra på där liksom i olika omgångar. Och då har vi liksom den här säcken då då. Det var liksom gjord av skinn förr i tiden. Modernt så kan de även vara gjorda av syntetmaterial. Och det här är liksom, nu ska jag visa. Den är med. Just på en del säckpipor så kan det finnas ett sånt här fint skydd liksom, så att det ska se snyggt ut. Så här är själva säcken. Och så kan man ha ett skydd då, så att det ser snyggt ut. Och den kan vara till någon viss klan eller någon viss landskap eller hur man vill ha det. Och som du ser, jag har valt en skinnsäck, men moderna finns nu med dragkedja så att man liksom kan öppna dem och göra rent dem. Så att de har ju moderniserats på en del ställen, men att de har bevarats nästan. Det är vilka säckpipor som finns bevarade från medeltiden eller så. Och det är inte så många som finns, men det finns ett par i Sverige. Du vet inte hur gamla de är. Äldsta kanske är från 1600-1700-talet någon gång. Det finns ett par från 1800-talet framförallt. Från just Dalarna kring Västerdalälven där man har spelat då säckpipa. I, vet inte exakt hur många år, men det är ett par hundra år tillbaka säkert. Kanske ända till medeltiden. Och det är en sån här modell som kallas kreativt nog för den svenska säckpipan. Den svenska säckpipan, det är inte, det man hör liksom var den kommer ifrån, eller hur? Och det gör man också när man spelar, för den här är helt unik. Den har, det finns ett par olika sätt man kan stämma den på, men ett av de stämningarna som jag ska spela på nu, det är en väldigt traditionell sorgsen, melankolisk skala som man kopplar ganska direkt till just den svenska folkmusiken och Dalarna. Vi ska spela en steklåt ifrån Särna och en polska. Och steklåt är sånt som man spelar när man bar in julsteken vid jul. Så spelar man en sån låt så kunde man höra att nu kommer julsteken snart, jag hörde det på långt. Så hade man brännvinslåtar och fisklåtar och allt möjligt som man kunde höra liksom vad som nalkades inför nästa matet. Så det är en praktisk tradition, eller hur? Så en steklåt och en polska. Svenska säckpipan hör egentligen till den så kallade östeuropeiska typen av säckpipor. Man delar in säckpipor i en västeuropeisk typ och en
östeuropeisk typ. Och den här hör till den östeuropeiska, oväntat nog kanske. Det är en ganska primitiv säckpipstyp egentligen. Den har liksom själva, om man kokar ner en säckpipa till dess grunddelar, inte bokstavligt då, utan imaginärt kokar man ner den till dess beståndsdelar, så har man en spelpipa, en blåspipa och en borunpipa, som Pierre förklarade. Och det är just vad den svenska säckpipan har. Det här är dock en väldigt vanlig typ, som sagt var, framförallt i östra Europa, där modellen har vidareutvecklats. Och den här ser ganska annorlunda ut. Men det här är i princip samma instrument som jag spelade på nyss. Och när jag kom hit såg jag någon stackars getebocken här ute och tyckte lite synd om dem. Eller om deras förfäder, rättare sagt. Många av deras släktingar som har fått sätta livet till genom åren för att vi människor ska kunna spela musik. Och det ser man ju här också, att det här är då en avbildning av en getabock eller något bockliknande djur. Det här kallas också ibland för bock, bocksäckpipa. Från början så tog man alltså hela getabockens skinn och där det var lämpliga öppningar för huvud, armar och vidare, så satte man in de olika piporna. Och har även behållit då själva en dekoration här av huvudet, så man verkligen ska se var den kommer ifrån, så att säga. Sen menar vissa att den här låter ungefär som en arg get också, så att vi får se om ni håller med om det. Och sen dekorerat även då med horn här på bordunen, som i det här fallet då går neråt så här och med en liten horndel här. Och det här är ganska intressant, det här är en av de allra äldsta säckpipstyperna som kallas för hornpipor. Där det alltså inte är någon säckpipa, utan man har den här rätt i munnen. Och sen kan man då runda andas, det vill säga man andas in genom näsan samtidigt som man blåser ut genom munnen. Och det kan ni testa att göra hemma. Det är inte så lätt som det låter. Man stänger liksom av i svalget på något sätt, så att man får som en luftreservoar inne i munnen. Och sen pressar man ut med kinderna, så att man kan, man behöver inte stanna för att fånga luft helt enkelt. Utan du får luft genom näsan hela tiden. Det är det säkert man gör åt dig istället, så att säga, med den här säcken då. Det är den funktionen. Men de allra äldsta typerna av hornpipa, som går tillbaka ända till vikingatiden egentligen, ser ut just så här med den här delen och med spelpipan då. Så det här är en av de allra absolut äldsta, utseendemässigt i alla fall, säckpipstyperna. Och jag ska se här hur den här är lite vassare i tonen. Jag ska spela en ungersk folkmelodi. Den här kommer från Slovakien, trakterna kring Slovakien, Ungern där gränsen. Den kallas för Duda. Duda eller Dudy. Och det är ett sånt här ord som dyker upp som namn på säckpipor lite här och där. Duda eller Dudy. Symfoni. Och en symfoni och en samponia, det betyder något som låter väldigt mycket. Alltså mycket ljud, samklang betyder det egentligen. Och det är fallet med samponian. Här ser ni att alla de här piporna sitter inne här i samma trästycke. Så att jag har inga borduner här, utan alla sitter i samma bit här. Det unika med den här är att man kan spela på flera pipor samtidigt. Så att ni ska få höra här på lite flerstämmigt säckpipspel. Den här finns i mellan 10 och 15 olika varianter, bara i Italien förekommer den här i massa olika sorter. Pierre har just beställt en annan variant som han har fått hem
som är helt annorlunda den här, men ändå från Italien. Och då kan du lyssna här när jag spelar, för jag spelar alltså melodin på den här pipan. Jag kan spela ett enkelt ackompanjemang samtidigt på den här lite större pipan. Och sen finns det dessutom en tredje baksidan som jag kan göra lite roliga saker med också. Så ni får höra. Jag ska spela en boré från gränstrakterna till norra Italien emot Frankrike. Och sen blir det en dans också från Lombardiet. Så det är en låtar från norra Italien i båda fallen. Thank you.
Jag kommer tänka på min andra låt. Okej, men kör den. Då ska vi ta Sayra istället. Men ska du köra dem? Nej, inte jag. Thank you.
sätt i fall. Så det här var ett första försök åt något åt det hållet då. För den är stämd i DA. Och den traditionella svenska säckpipan, ja, det har ni ju redan sett, ja, men en sån spelpipa är ju bara sådär kort då. Så att det är lite längre än den där. Ifall du inte skulle gilla musiken. Du bara okay. Hålla med allihopa. Skandrum! Jag går den. Fan, thank you.
krävs lite flås den här säckpipan kan jag säga. Så jag vet inte om det var smart eller dumt att börja med den här. Det kanske inte var så himla. Men det blir lite livat i alla fall. Ljud är det. Nu ska vi ta en... Ja, det är en väg 7-8 kilo sådär. Det är en... Det är lite vikt på den. Och spelar jag längre brukar jag ha en läderbit här som är vadderad. För att liksom kunna orka bära en lite längre stunder. Så du brukar solkoppla? Ja, precis. Jag har haft det ett par gånger. Jag byggde ihop en eldkastare faktiskt. Passar inte så bra. Men det passar inte så bra här, nej. Hur mycket lungkraft krävs det? Ja... Det är jättesvårt att säga, men ja... Det är också inte lungorna, säkert inte till för att avlasta lungorna kan man säga, så att egentligen spelar det ingen roll hur mycket lungorna... Det hänger ihop med hur tät säcken är och hur mycket luft det försvinner ut i någon typen av så. Ja, man inbillar sig att det är väldigt mycket kinderna och lungorna som jobbet är, men det är armen egentligen alltid, ja. Skulle jag vilja säga. Har det storleken på rör och sådär att göra, eller? Storleken spelar väl ingen... Storleken har väl ingen betydelse? Nej, inte riktigt. Ja, men den här är väl lite ungefär, så den många brukar väl säga att den skotska säckpipan drar kanske mest luft. Och den här är väl lite under där liksom. Hur många rör man har så att säga, i och med att i varje rör sitter ett rörblad som går igång då av luften. Och beroende på hur det är inställt så kan det gå mer eller mindre luft ut genom dem. Men har du då 4 eller 5 pipor som på en skotsk pipa så visst då får du blåsa väldigt mycket. Då blir man väldigt andfådd förstås. Och då i kombination med att det är mycket att trycka så är det väldigt jobbigt i början. Absolut. Men det är väldigt mycket en teknikfråga. Det blir lättare så fort man har spelat tillräckligt mycket så blir det väldigt mycket lättare plötsligt. Så det är en sån här trappstegs... Ja. Försöker jag spela på den så svimmer. Jag kommer klara det. Ja, det är svårt att jämföra med att där har man där jobbar mycket med kinderna liksom. Ja, nu spelar vi istället. Nu kör vi Totentans. Totentans är en ganska gammal låt. På svenska dödsdansen. Så skoj. Säckpipa som kallas för torrpilli. Jag tror ljudet är ganska likartat. De brukar i alla fall spela ganska mycket svensk folkmusik på den. Sådär.
Är det den som den säcken brukar vara liksom en hel säl annars? Eller? Ja. Den här, är det på den där? Ja, det här har man faktiskt inte tagit en säl, men det stämmer. Om man tittar på vad heter det? Formen på säcken, så har jag säcken utav formen utav en mage. Man tog oftast magsäcken ifrån en säl, för den här spelades mycket ute på öarna i Estland. Och de öarna hade väldigt stark koppling till Sverige. Så man tror att den här faktiskt har liksom antingen kommit från Sverige eller tvärtom, att den liksom har hjälpt till att utveckla svenska säckpipan. Och formen är liksom att från grunden var det ena delen av magen var ju liksom där man stoppade in spelpipan, andra delen stoppar man in en bordun. För grundmodellen hade bara en bordun. Aha. Och sen ett hål här för mundockan då. Vi ser hur stämmer den här. Vals från Solren, tror jag ni heter. Något med Solren i alla fall. Långdans från Solren. Och ja, nu körde jag med en bordun här. Så kan man ju faktiskt höra lite skillnad om jag plockar in en till. Ytterligare en låt uppifrån Dalarna. Också vemodig. Heter Ljugaren. Thank you.
Yeah.